Hej, jag heter Mikael Lejonhud och är ansvarig för Infrastrukturkansliet, ett samverkansarbete som har pågått i snart 10 år med kommuner i Östergötland och Kalmar län. Min vision och också målsättning är att få till en ny uppgraderad Stångådalsbana som medför restider från Kalmar till Linköping på 2 timmar istället för 3 timmar idag. Vi ser att med rätt modernitet vad gäller vätgaståg slippa ifrån att elektrifiera och därmed hålla ner kostnaderna så kommer det här kunna gå, men det krävs och kommer att krävas politiker som är beslutsamma och har modet att göra detsamma. Ja, vi har ju möjlighet inom den nyaste tekniken som ligger fram och snart är i drift, åtminstone på några platser ute i Europa. Det är ju vätgaståg. På tal om miljövänlighet så kan vi ju se här då att det vore ju hur spännande som helst och verkligen titta djupare på det och försöka sätta någonting sånt i drift här på vår Stångådalsbana. Visionen handlar ju om betydligt snabbare transporter och många, många fler som väljer tåget före bilen. Där har vi väl det primära egentligen. Hela Kalmar län och delar av Östergötland skulle ju få en möjlighet till tillväxt som aldrig förr. Vi vet ju från flera andra håll runt om i både Europa och i Sverige att där man satsar på spårbunden trafik, får till en robusthet, får till hastigheter som duger, där händer saker och framtidstron blir också dessutom mycket, mycket större. Så vi måste ner på timmestrafik. Vi måste få någonting som man litar på i robustheten. En utmaning naturligtvis, men vågar man inget, vinner man inget.